Du blev ju alltså enormt känd på YouTube där du gjorde jättemånga humorklipp i början liksom när YouTube precis hade börjat och du fick ju miljontals visningar på dina klipp. Hur mycket tog du med eller inspirerades från ditt eget liv då? För du bodde ju uppe i Umeå. I Umeå precis. Ja. Men ja men väldigt mycket i princip bara. Det var väldigt mycket som det var billigare än terapi typ att så här, gå i högstadiet i de här korridorerna och folk sitter ute med benen så här och man ska kliva över alla och man så här, försöker komma på vem är jag, vem vill jag vara, vem ska jag vara vän med, man försöker liksom hitta sig själv och för mig var högstadiet väldigt mycket rädsla och då var det väldigt frigörande för mig att komma hem till mitt rum, jag var väldigt blyg och liksom rädd av mig i skolan och liksom stänga dörren och ta upp min videokamera och liksom... Bara för vad du? Ja, och skapa de här liksom karaktärerna och världarna och driva med allt som jag var liksom rädd för i skolan. Men vad sa klasskamraterna då? Klasskamraterna var gamla. Kompisarna? Jo, men då, alltså grejen är, det var ju väldigt... det krävs väldigt lite för att en kille... för att alla i princip, men väldigt mycket också en kille ska liksom anses som fel eller bögig. Eller så här. Mm. Och där var det bögiga att jag gjorde film. Det var liksom helt sjukt. Mm. Typ. Så det var väldigt mycket men så här, rykten och skitsnack och sånt där. Men jag kan se tillbaka på det nu och lite typ undra hur jag kunde fortsätta. För jag gjorde ju liksom... Jag var helt manisk. Alltså jag gjorde så här 300 filmer per år. Alltså bara tryck ut. För att det var så härligt att helt plötsligt få liksom skapa sin egen värld och få skådespela och göra allt det där som jag alltid drömde om. Men som jag inte vågade göra ute i verkligheten. Och, och sen har du ju gått från YouTube till skådespelaryrket, säger man så. Mm, mm. Och också liksom manusförfattare. Ja. Har det varit läskigt att gå in i den, alltså från... Inte för att YouTube är ful kultur, men du förstår vad jag menar. Ful kultur in till fin kulturen. Liksom. Mm. Har det varit en hög tröskel dit? Ja, men det har ju det och det har ju gått tid. Och så här, men jag har ju bara velat hela tiden liksom skådespela och skapa och skriva. Och det gjorde jag liksom på YouTube då och nu får jag göra det på det här sättet. Men när jag liksom tittar på det faktiska, den faktiska processen liksom, så är det väldigt likt liksom, när man satt och var 12 och klippte i Windows Movie Maker. Ja. Att man sitter och kommer på en idé och man skriver ner och tänker om det kan vara så här. Och det är ju bara, nu har jag liksom lurat folk att jobba med mig istället. Att, man har lurat Peter Haber att vara med i sin lilla YouTube-film. Slack! Och han är otrolig i den. Men du, nya serien. Ja. Den har du skrivit själv. Jag har skrivit den själv. Det känns ju inte som att jag skriver den själv. För jag har fått så liksom fantastisk hjälp med dramaturg och regissör och så här. Men jag kan inte skylla på någon om det går åt helvete. Nej, den är ganska jobbig. Den är jobbig. När men... det står William så här, kan man inte skylla på. Den heter Tore. Den heter Tore. Den har premiär på Netflix väldigt snart. 27 oktober. Uff! Vad handlar den om? Den handlar om en 27-årig kille som heter Tore som är väldigt sen med allting. Han bor fortfarande hemma, han har inte haft sex, han har inte druckit, han har inte kastat sig ut och börjat utforska sitt liv. Och är väldigt så här, trygghetssökande, bor fortfarande hemma hos sin pappa. Och sen förlorar han den viktigaste personen i sitt liv. Och helt plötsligt så kan han inte vara hemma i den här tryggheten längre. För att det gör för ont, för då måste han ta itu med det som hänt. Så han börjar hetsleva och börjar göra allt det han inte har gjort. Och dricka och festa och träffa killar. Så det är liksom en coming of age on crack, skulle man kunna säga. Wow! Oh, herregud. Men Tore är ju, eller som du sa, han är en late bloomer. Ja. Var du också det, eller är du det? Ja, men det var jag och är jag, absolut. Där är jag och Tore lika. Jag tror att många av oss är det, men jag tror speciellt liksom, folk i queer-communityt. Det finns något i det liksom, queera kollektiva undermedvetna. Att man är ganska sen med allting. För att när alla liksom har sin första kyss, då är man själv så här, vem vill jag kyssa typ? Och sen när de ligger första gången, då är man så här, har någon sned, konstig kindpuss på någon. Och liksom, man ligger liksom lite efter. Så det använde jag mig mycket av när jag skrev. Och, liksom... och festandet var också sen med? Ja, jättesen. Aha. Alltså jag var ju, jag tror jag var liksom... 26. Ja, jag har ju aldrig någonsin... De erbjuder mig rött här. Jag blev väldigt stressad. Men jag var 18 typ. När jag liksom drack första gången. Och var jättekaxig. Jag minns jag drack päronsider. På nyårsafton. Starkt. Starkt. Mm.
Kom hem till min mormor dagen efter och var så fruktansvärt stolt. För hon hade ju varit flera år så här, ska du inte ta ett glas vin? Alltså hon blev som orolig för mig. Ska du vara nykter nu? Det är jättekonstigt typ. Så kom jag till mormor och du vet, slog upp dörren och var så här, blev så fruktansvärt. Jag blev så fruktansvärt full igår. Hon bara, vad drack du? Jag bara, cider. Hon bara, dra åt helvete. Alltså det räknas inte. Hon är nästan spriten. Men när började du festa? För du var ju, alltså jag och Oliver, vi hade fester på ett sätt. Var ni lika sätt. Eller var ni olika där? Att ni började jättelika. Samtidigt. Vi hade till och med en gång en hemmafest samtidigt. Ja, så han hade fester på nedervåningen och jag på övervåningen. Och sen så bara var det massa hångel och alla olika åldrar. Hur mycket äldre är du? Är du fem. Äldre? Fem år äldre. På dagen. Och men när började du festa då? Okej, jag hade min första ordentliga typ fylla med däcka på morsans... fotöl, schafslång, min mor hade älskat det. Jag var 12. Där har jag. Ja, jag var 12. Jag, det är mitt barnbarn. Jag och min kompis Jorge Makarenko vad heter det, var hemma och korkade upp morsans absolut. Varför är det så kul namn? Kvällens skämt. Han har ett namn, det är hans namn. Och sen så kom det över några tjejer och vi drack upp hälften. Och jag minns bara att jag ligger på soffan där, fåtöljen, och bara... Shit, vad trött jag är. Jag känner att jag vill sova. Men det är inte förrän jag blev typ 22 eller någonting och tänkte tillbaka på det. Men du däckade ju. Det var ju det som hände. Satt jag i mitt men det ska rum och... vi inte rekommendera såklart. Nej, då satt jag i mitt rum och bara, hej alla, idag har jag sova. Och bara, hej. Ja. Men Benjamin fejkade ju, alltså han låtsades vara full. Alltså han låtsades dricka. Åh, han, om inte han fortfarande kan göra det lite ibland. Men det hatar nej, men att jag mamma säger. Mamma tror ju varje, hon tror fortfarande att vi inte... Han och morsan, är ja, och morsan har ju en tendens att aldrig erkänna att hon är full. Jag har videos på henne i New York när hon sitter i en taxi och bara, jag är inte full, mamma, du är skit. Nej! Det är klassiskt föräldragrej. Jag minns när jag bröt armen när jag var 12. Och båda mina föräldrar var ute den kvällen på surströmmingskvällar. Parallella också, det var lite dåligt med honom. Under den här och jag minns att jag bröt armen och då måste ju de liksom verkligen komma till akuten och de är båda dyngraka. Och bråkar om vem som ska dyka upp. Ja, precis. Jag åker inte. Det är din vecka. Men då var ju de jättefulla och det är det här när föräldrar säger att så här, nej, men jag är jättenykter. Hej gubben, hej. Och så kan de inte bara erkänna att så här, vi har tagit några glas. Ja. En annan sak som är väldigt intressant som jag har förstått är att du har ett väldigt... stort intresse för äldre kvinnor. Och nu låter det lite fel. Men... Har vi någon här ikväll? Känner sig manad. Ja. Alltså, du har alltid liksom haft... Eller du har väldigt många kompisar äldre som är kvinnor, äldre kvinnor. Ja, har det liksom... alltid varit så? Det har alltid varit så. Men det är först nu som de äldre kvinnorna vill vara kompis med mig. För att när man är 11 så är det bara obehagligt. Att jag minns att min mammas bästa kompis Karina, jag känner mig så nära henne när jag var 11. Ja. Och känner att vi var så tajta. Vi klickade så himla bra. När du tänker tillbaka på det nu, du bara... Ja, och så sen du vet... ringde jag henne och jag minns efter skolan och bara, Karina, vi måste se den här filmen på bio, den är så bra. Och jag minns att hon var så här, ja, det måste vi göra, men vi hörs av så här. Och så hörde hon inte av sig. Nej. Och jag bara, Karina har bytt nummer, du vet. Oh, för att jag kunde inte förstå, så nu är jag ju så glad att nu har jag vuxit upp och nu är det socialt okej. Okay. Nu vill de vara vän med mig också. Men du har inte bara äldre kvinnor i ditt liv, du har också äldre kändisar. Jag bara, de kommer här. Nej. Folk så här, rullatorer. Nej, du har också äldre kända kvinnor i ditt liv. Och jag vill veta vad de betyder för dig. Och så kanske vi kan liksom hänga ut någon på kuppen, tänker jag. Så vi får väl se. Jag tänker att Oskar får komma in med dina äldre bästisar. Oskar. Nej, men gud! Ja, det var därför jag gjorde så här. För jag visste ju om att Oskar var på väg. Och så tänker jag att jag ska ställa lite påståenden. Oh, och så får du peka. Får jag ta med dem här hem sen? Självklart. Får jag köpa loss dem? Jätteobehagligt, men gör det. Det skeppet har redan gått. Ja. Ja. Vilka är det vi ser här då? Ja, det här är Sanna Sundqvist som spelar Tores bästa vän i serien Tore. Mm. Petra Mede. Mm. Martina Haag, författare, skådespelare, filmskapare. Okej, men då kör vi. Ja. Vem är divigast? Men snälla. Ja. Är det liksom stor skillnad på divigheten här? Markant, eller? Ja, men det här är ju en klass för sig. Men hon är ju liksom den enda i världen som verkligen klär i att vara en diva. Det gör alltså, hon. Jag skulle bli orolig om hon inte kom och hade massa krav. Och så här. Då hade jag fått hjärtklappning. Så det är hon. Ja. Vem skulle du låna pengar av? Men sen hon ledde Eurovision. Alltså, det är bara att swisha. Det är bara att swisha. Ja. Vem skulle du helst vilja dejta? Åh, gud... Vi var faktiskt nära på, inte att ligga så, nej. Men
vi hade en smygvisning av Tore på Way Out West i augusti. Mm. Och vi var så fruktansvärt nervösa. De skulle visa första avsnittet för publik. Så här. Och efter det, när vi kom till hotellrummet, då var vi så övertända. Och vi står på knä i sängen. Oj. Och vi var så här, alltså, lättade. Och det var så mycket glädje. Och så här, gud, nu har någon sett det. Vad kul det var. Att vi var så här... Kyssa typ. Ska vi ligga? Alltså, så här, vad ska vi göra av den här energin? Ska vi knulla typ? Men sen gjorde vi inte det, för vi är båda i lyckliga förhållanden. Men absolut, har just nästan hänt. Det blev... Förlåt Fredrik, vill jag bara säga. Vem har du sett naken? Vem har du sett naken? Ja. Men är det alla tre eller? Jo, men någon liten profil har man väl sett, sneglat. Vad sa du? Någon liten profil. Vem har alltså, sett dig naken då? Nej, men jag är ju den här killen i omklädningsrummet som är så här, står med handduken. Så ingen har faktiskt, jag är för, nej. En. Hoppas att ni tyckte om klippet. Vill ni se hela avsnittet, då klickar ni här. Så kommer ni in till Discovery Plus, där vi bjuder på tårar, skratt, hemligheter. Vad vet jag? In och titta.